ni berätta lite om? Det har ju varit, ni har utsett finalister. Och det är ni som har utsett vilka finalister. Och sen så har era medlemmar fått gå in och rösta på. Hur går det arbetet till i juryarbetet? Ja, så här är det, att varje år så får ju vem som helst egentligen ge förslag på vad de tycker ska bli årets museum. Det är 18:e året i rad nu som årets museum ser ut. Och ifrån alla de förslag som kommer in så har vi då i juryn, där Louise är från Icon, går igenom de förslagen, diskuterar dem, mejlar fram och tillbaka, plockar ut efter noga kriteriegenomföring 3 stycken som är nominerade. Och det är de 3 som nu är nominerade här. Och vi besöker dem, och det är att åka på en väldigt intressant fortbildningsresa som jag egentligen önskar att alla skulle kunna åka på. Kan man se några trender också där när ni ser vilka som är uppe på förslag? Alltså, man kan väl se att ganska många museer, alltså jag satt i juryn förra året också, har jobbat ganska mycket på sina förutsättningar. Hur är vi förankrade i samhället? Hur organiserar vi oss? Vilka mål ska vi uppnå? Hur gör vi det? Det som jag kommer från Svenska Icon som jobbar med för ett internationaliserat museet Sverige. Jag tycker det är jättekul att årets 3 nominerade på olika sätt hanterar internationella perspektiv och liksom mångfalden i Sverige. Jättepeppigt. Och det är också, ni menar att det är lite nytt att man riktar sig utåt på det sättet? Kanske inte nytt, men det finns många spännande och liksom utvecklande sätt som man arbetar med det på. Det man bygger vidare på saker man har gjort innan, tar nya initiativ, samarbetar med andra aktörer och sådär. Är det något som har överraskat er i år under juryarbetet? Jag tror att det är så genomgripande att museer idag jobbar ut i samhället och är en viktig institution för kunskap och också självkänsla. För vi bygger självkänsla hos alla besökare med ökad kunskap och upplevelse. Och det märker man också att man är så nära samarbete med allting som är utanför museet. Och det är slående tycker jag och också oerhört intressant. Det har ju de 3 finalisterna. Ska ni berätta vilka de är? Ja, det är Moderna museet Malmö. Det är Bildmuseet i Umeå. Moderna museet i Malmö. Och då Göteborgs stadsmuseum. Och vem vinnaren är det Lena som ska få sitta inne med svaret. Vi slipper den där melodifestivalräkningen som ska långsamma. Årets museum 2014 har juryn utnämnt Göteborgs stadsmuseum. Här. Och när ni är samlade här och innan ni får blommor och diplomet så ska jag ta och läsa juryns motivering. Ni får höra den också. Ett klassiskt stadsmuseum som har fått ett brett genomslag genom modet att våga satsa stort i ett nyskapande arbete som berört och förändrat många människors vardag och breddat samhällsdebatten. Genom att lyfta den sociala dimensionen, normperspektiv och allas historia har RomSan, ett projekt med en folkgrupp i dagens mångkulturella Sverige, genomgripande förändrat museets sätt att arbeta och visar på det mervärde och den kraft ett museum kan ge och vara i lokalsamhället, för enskilda individer och för respekten för allas lika värde och rättigheter. Grattis!
Jag ska behålla dig, Lena, lite till här på scen. Men jag ska också passa på och ställa den här klassiska sportfrågan. Hur känns det? Det känns helt fantastiskt. Och framförallt eftersom det är den 8 april idag, det är den internationella romardagen, så känns det helt fantastiskt att vi har blivit utsedda till årets museum för att vi har kunnat bidra till att den romska gruppen åtminstone kanske minskar sitt utanförskap. Vi vet att vi har skapat attitydförändring med den här utställningen vi har gjort. Hur börjar ett sånt här arbete när man bestämmer sig för att vilken typ av utställning man ska satsa på? Jag vet ju inte alls hur sånt här går till. Har man då spånmöten? Eller man kan väl säga så här att vi har ju jobbat målmedvetet länge med att bli ett angeläget och modigt museum. Sen var det faktiskt romerna själva, Bagir, som tog kontakt med oss. De ville göra en utställning om sin historia. Och vi sa, självklart, det här är en del av historien som vi vet alldeles för lite om. Så det kändes väldigt naturligt. Sen så skrev vi tillsammans en ansökan till SF Socialfonden för att få göra en utställning, att göra en utbildning. Vi fick alla pengarna vi sökte. Och då anställde vi ett antal romer på Stadsmuseet under 2 års tid, där Bagir Kvijek är en av dem. Jag skickar över micken. Vad var det som gjorde att du tänkte att det här kändes naturligt? Jag ska ta kontakt med museet. Jag har alldeles drömma om när jag var liten att kunna berätta och känna till min egna historia. Att museet vågade göra det här och ge oss en lust och ge oss chans. Jag vet inte vad jag ska säga, men att det är så otroligt tacksamt att de var och chansen att de vågade ge oss en röst. Var du nervös när du gick upp och pratade med dem första gången? Nej, inte så nervös var jag inte. Jag tyckte att det här var värt att satsa på och jag är så glad att de ser det. Minns du vad du tänkte när du gick ifrån ert första möte? Det här kommer nog bra. Och det blev det. Det. Stort, stort grattis! Då får du ta emot diplomet och du får naturligtvis blommorna. Tack så mycket!